Hej och välkomna till Ankdammen med Niklas och Kalle, där vi diskuterar intressanta nyheter utifrån ett liberalt perspektiv. Och idag kommer vi diskutera invandringen och speciellt synen andra partier har på SD som invandringsfientliga och de själva som goda, jag vet inte, som om det skulle vara någon stor skillnad mellan dem. Och vi kollar då historiskt sett. Vi, de duktiga, ansvarsfulla politikerna och de SD, främlingsfientliga. Ja, exakt. Vi tycker inte att den uppdelningen är riktigt korrekt. Ja. Så att vi börjar med en artikel från SSU-ledaren. Mm. Skriven i Aftonbladet. Det är Gabriel Wikström som gjorde sig känd för ett tag sedan. Han tog upp att små barn borde sättas i indoktrineringsläger redan vid 3 års ålder. Obligatorisk. Ja, obligatorisk. Ja. Indoktrineringsläger. Istället för 7 års ålder som det är nu. Ja. För att de ska lära sig bättre då. Ja. Och han skriver i Aftonbladet under rubriken Breivik var inte ensam angående massaken i Utøya. Att han skriver: terroristen var inte ensam. Han fick stöd för sina sjuka idéer i kommentarsfältet och chattforum, på torgmöten och diskussionskvällar. Föreställningen om att islam hotar Europa finns överallt, tyvärr också i nästan alla parlamentariska församlingar. Och sen går Wikström på med att det finns ett sorts debattklimat, eller att det finns en viss subkultur i Sverige och andra länder där som uppmuntrar såna här, eller kanske inte uppmuntrar terrordåd, men som förstärker den världsbilden som ledde fram till det här terrordådet. Mm. Är hans tes. Och samtidigt som han gör detta så hackar han ju på SD. Mm. Såklart, för det är inte SSU och, som är någon del i det här, utan det är bara SD. Har någonting dåligt skett, då måste man ju söka anledning till det hos någon annan än sig själv och sitt parti. Det är ju givet. Ja. Och han gör ju en liknelse med Lasermannen som dödade invandrare i Sverige under 90-talet. Och då menar han att det är ingen slump att Lasermannen mördade invandrare i början av 90-talet när vitmaktrörelsen var på frammarsch. Ekonomin var i djup kris och ny demokrati tagits in i riksdagen. Mm. Redan då ser man att det fanns något av deras, det fanns något nytt parti, någon ny organisation, någonting som var där i bakgrunden och gjorde livet dåligt för oss normala duktiga politiker. Ja, som absolut inte är främlingsfientliga. Mm. Och det här är väldigt lustigt, för att han säger det här: hela SDs retorik går ut på att skapa ett vi och ett dom, där vi är överordnat. Mm. Och vad är det då han sysslar med om inte just det? När han går in på att ja, vi duktiga politiker har ju inget fel här. Det är ju det nya barbariska politiska partiet med nazistförflutet. Mm. Och det är ju roligt som Jimmy Åkesson tog upp när i riksdagen, jag kommer inte ihåg om det var Mona Sahlin eller inte, som påpekar att SD har ett förflutet inom den nynazistiska rörelsen. Så tog han upp att vilket parti var det som steriliserade samer och hade sig på 50- och 60-talet. Och det är det vi tänkt prata om just idag, om sossarnas del i speciellt facket. Ja, men även sossarna, för de har ju varit ja, det är ju facket typ. Ja. I lång tid av historien så har det inte varit så stor skillnad. Nej. Och det finns ganska bra beskrivet så här svensk invandringspolitisk historia i en doktorsuppsats eller doktoranduppsats. Doktorsavhandling. Ja, förlåt. Som heter Så här gör vi i Sverige. Nej, så här gör vi inte i Sverige. Vi gör så här. Just det. Den går igenom fackets historia, men den tar även upp invandringspolitikens historia i brett sätt. Och den tar även upp så här vem det var som först kom på det här fina slagordet Sverige åt svenskarna.
För det är ju ett slagord som SD har nu, va? Och ND, jag vet inte vilka, kanske allihop. För jag menar, det är ju klart som fan att Sverige är svenskt. Ja. Kan inte tillåta några utbörlingar att komma hit och ta över det. Nej. Nej. Men det var 1904 som, ja, som en socialdemokratisk ungdomsklubb i Malmö kom fram med det som en uppmaning i en av deras resolutioner. För att facken då ville ha en restriktiv arbetskraftsinvandringspolitik. Som de än vill. Ja, för att facken har ju den här inbildningen att de blir rika genom att se till så att andra inte kommer dit och tar deras arbeten. Mm. De tror att ju färre det som arbetar, desto rikare blir man. Ja. Oj, det tog jag fel. Ja. Så, lönedumpning. Ja, usch. Så sossarna har ju liksom gått i deras led, eller de har ju jobbat åt dem och sett till så att det ska vara svårt att komma hit. Speciellt arbetskraftsinvandring. Mm. Och, som i, ja, idag är det lättare att komma hit som flykting än som, som kommer hit och arbeta. Och lite kort om svensk arbetsmarknads, eller vad säger, invandringshistoria. 1860 någon gång så blev det fri invandring till och från Sverige fram till 1917. Då pass infördes? Ja, då kom det ju för att man var rädd för att spioner skulle komma in i landet. Ja, det var ju under första världskriget. Ja. Och värt att nämna så är ju att innan dess så var det inte många länder i världen som hade pass. Nej, i världen var det säkert... Ja, men i västvärlden i alla fall. Västvärlden, ja. Ryssland som det barbariska landet som man hade passtvång. Och Turkiet. Ja. Och sen under mellankrigstiden så blev det en restriktiv invandringspolitik så att det var väldigt svårt för judarna att komma utifrån Tyskland och söka fristad i Sverige. Jag tog upp citatet om ras. Eller kan jag bara nämna det? Ja, alltså att ras, det var alltså att ingen godtagbar ursäkt för att bli flykting. Nej. Att man var förföljd för sin ras. Ja, det får man skylla sig själv för faktiskt. Ja. Mm. Och det var ju flertalet judar som blev nekade inträde till Sverige och fick åka tillbaka till Tyskland. Ja, och det var under den gode Per Albin Hansson. Ja. Mm. Ja, och sen så fick Sverige ganska fri arbetskraftsinvandring efter kriget. Ja, och fast ja, innan kriget så är det ja, efter kriget så blev det mer eller mindre fritt att komma in i Sverige om man efter en kort tid hade hittat anställning. Så som är på Svalbard då. Mm, det är det. Mm, det är fortfarande fri invandring fast om man inte hittar inom 3 månader någonting så kan man åka bort från den. Och det hade de fram till 1967. Då blev det reglerat att man måste ha arbete innan man kommer hit. Men det var fortfarande så här rätt så fritt för att företag kunde åka ut till andra länder och så att säga kontaktera med arbetare om att ja, ni kan komma till Sverige så har ni jobb när ni kommer hit liksom. Mm. Men den processen blev besvärlig för sossarna införde en väldigt, väldigt besvärliga regler som gjorde att det var tvungen att AMS var tvungen att godkänna att man skulle få komma hit genom att säga att ja, det måste finnas ett behov av arbetare. Så man måste först anställa en svensk om det går? Eller? Ja, men ungefär som att ja, men, eller ungefär så här. Vid den här lönen som finns idag, det måste finnas behov från företagen för att anställa vid den här lönen. Om det inte finns det, då får man inte hämta invandrare hit i Sverige och sen sänka lönen. Det är ju dåligt. Så, för det är lite det Brian Kaplan snackar om också. Mm-hmm. Brian Kaplan, ekonom, skriver på Econlog. Ja, väldigt bra. Ja. Han pratar om invandrare.